Eller jag filmar. Hej vänner och varmt välkomna till dagens vlogg. Vi kom precis hem från Serbien, inte lägenheten här. Och jag har faktiskt, låter lite konstigt, men jag har belönat mig själv faktiskt med en speciell klocka. Så häng med ut hit när vi sätter oss. Tänkte jag gå över lite en grej som jag själv har funderat på en del och som jag gärna vill dela med mig utav. Och det är bra ljus här. Ja, super. Skitbra. Men först nu ska vi öppna den här jacken och kika. Jag kom faktiskt precis ifrån butiken. Så på väg från kvar från mor och far så svängde vi in och ja, vi kan kika lite. Så här ser den ut. Har väldigt länge varit sugen på en schysst klocka. Jag har aldrig riktigt haft eller ägt själv en schysst klocka, så jag kände att det var dags. Och även med påköpet så fick vi en schysst liten litet armband typ. Jo, det jag vill gå över tillsammans med er är belöningssystem. Och det är något jag själv har varit väldigt, väldigt dålig på den senaste tiden. Jag har själv liksom så här fokuserat på vad jag vill göra och vad jag vill åstadkomma. Men jag har aldrig riktigt belönat mig själv utifrån de målen jag har satt upp. Och för ett tag sedan så sa jag så här, okej, jag lägger upp ett mål. Uppnår jag det, då ska jag belöna mig med någon schysst produkt eller det kan vara en schysst... Det kan vara vad som helst, att bara sticka ut någonstans och käka en schysst middag med familjen eller vad som helst. Men den här gången kände jag helt enkelt för att köpa en schysst klocka med tanke på att jag aldrig själv haft den. Och jag personligen, vissa kanske tycker så här, vad onödigt att köpa en klocka. Eller vissa kanske tycker att jag borde ha gjort någonting annat. Men jag personligen, nu på senare har jag haft någon typ av grej för just klockor. Och jag tycker det är så jäkla snyggt med en schysst klocka. Så jag tänkte, fuck it. Vi kör. Och det är väl det, att liksom så här, att våga, inte våga snarare, just att belöna sig själv. Lägger man upp mål, uppnår dem, då är det bara att belöna sig själv, tycker jag personligen. Och jag tror det ger oss något slags lite större driv att fortsätta och att lägga upp nya mål. Och jag personligen tror att resan blir roligare på så sätt. Och ja, så nu ska vi försöka njuta av den här klockan lite. Superkul, jätteroligt. Men nu som sagt, vi var i Serbien i en vecka och det känns jäkligt gött att komma tillbaka. Under resans gång så har vi fått in lite beställningar från Gerritan Brand. Så jag tänkte jag springa ner till vårt kära lager, packa ihop allt och visar er vad som ska skickas. Vi ses där. Vi ses snart, Bebo! Kom alldeles strax! Absolut. I missed you! Ta-da! Jag vill återigen tacka så otroligt mycket för det stöd vi får genom de här veckorna och bara, alltså det betyder så otroligt mycket för mig. Och så jäkla kul, spännande saker som sker och jag vill så jättegärna dela med mig av allt det roliga som sker just nu. Men jag tänkte jag kan gå över lite helt enkelt vad som sker at the moment. Och som jag nämnde tidigare, ni som har följt en del, är att vi har ett samarbete med Macacos. Vi har nu även precis fått ett nytt samarbete med ett företag som heter Kaffekuvertet. Och det ska bli riktigt spännande. Så vi hade ett möte veckan strax innan jag drog iväg till Serbien. Och diskuterade liksom så här möjligheter vi kan göra. Hur kan vi liksom på något sätt ge värde till samhället tillsammans med deras tjänst och produkt. Och även med våra tjänst och produkter. Så hur kan vi kombinera de två och göra en schysst service helt enkelt. Så det är något vi kommer sitta med oss de kommande dagarna. Och vi kommer även nu, det är något vi har jobbat på med, det är lite hemligt. Vi har jobbat på det nu i cirka, vad är det nu, typ 4 månader kanske skulle jag tro. På ett projekt och ett helt nytt koncept som jag tror, snarare vet, kommer ge otroligt mycket värde till oss. Och det ska nu dra igång vilken dag som helst. Och
Men det är helt enkelt, bara häng med här i bloggarna och på sociala medier så ska det inte vara något problem. Så... Det var ingen speciell vlogg idag egentligen, det var mer bara att komma igång igen nu efter resan och uppdatera lite vart vi ligger till. Spännande grejer på G helt enkelt, men ni får hänga med på resan och jag ska inte avslöja allt för mycket hem. Även idag, angående träningen, fan det har varit lite, jag tror vi tränade två gånger. Alltså två gånger tränade vi. Vi körde ena dagen hel kropp, nästa dag körde vi ben. Och sen så har vi vilat resten av veckan. Så två träningsdagar på, under veckan i Serbien. Och sen idag så tänker jag köra en liten vilodag idag. Säg upp vid tre, så kanske tre timmar bara. Så jag tänker skicka iväg de här paketen. Sen ska jag nämna kära bror här, dra iväg och handla. Och sen tänker vi bara chilla ikväll. Helt enkelt. Mm. Och, ja, köpa något gott att käka, kolla på någon film, möta upp någon vän. Så jag gör så helt enkelt. Jag avslutar vloggen här. Jag vill tacka så otroligt mycket att ni tog er tid att kika som vanligt. Och vi ses i nästa video. Kör hårt fram till dess. Ha det gott med.